Escritita po nesta o 52, rita en linea som gorianum punctem 24, es orar. So, escritita po punctem 24, dare dan. So, ta escrile senca lite so. Conque. O sen, har co 0,5 debe tider at, esca escriva har. Ska jag skriva. K är 0,5. Det betyder en halv. Det betyder att två steg till höger. Och sen går jag upp. Ett steg betyder det. Okej, vi tar fram. Så. Två steg till höger. Och sen går jag upp en. Det räcker med två egentligen. Två punkter. Jag gör så. Så att ni ser det. Sen tar jag linje. Mellan de två punkterna, det spelar ingen roll vilken. Och sen svarar jag på frågan, vilket n-värde har linjen? Så ser ni att n-värde är den punkten. Den punkten. Och sen rita i samma koordinatsystem som linje 1 plus 0,5x. Det betyder att vi har n-värde som är 1 och som har samma k-värde. Så. Så det ska se ut så. Och dessa linjen kallas vi parallella. Okay? De kommer inte skära varandra. Skär linjer varandra? Svaret är nej. Okay? Därför de är parallella. Okay? Så i A, n-värde är 3. Mm.